sommaren. Hoppas att han är hem. Ja, jag har koll. Han är hem. Jag har inte ringt på. Jo. Där är han. Sätt dig på. Med enkelt för det barn. Och med märkelse dag. Håll äran, ha den äran att gratulera. Det har ju blivit. YouTube. Ja, det är inslaget. Det är systemkatalogen. Det är Björn Eriksson. Han nu fyller 70 år 15 juni. Tycks ha svårt att öppna paket. Han har inte lärt sig från barndomen hur man gör. Han har naglarna. Han petar och petar och petar och har sig som bara den. Han är petig. Han är petnoga eller vad man kan kalla det för. Då. Petgubbe. Kanske har blivit när han blir 70 år gammal. Sen har vi då Arnold här sitter han. Han har redan passerat den där 70. Han är i soffan här och vinkar också. Och han gömmer sig också. Jag vet inte, Rolf Wildmo här då. Och titta, en spik. Oj, oj, oj. Detta är en tidig. Veteran. För, kan du visa kameran då? Är det veteranen eller? Oj, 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 oj. Det är ja, man får en riktig spik. Ja, det är en riktig spik. En 10-tum spik. Den driver du inte i med två slag inte. Nej. Du måste minst ha tre. Ja, 3,5. Gammal spik. Kanske är det någon också faktiskt. Ja, en rejäl spik. Ja, det var det. Så in i väggen. Oj, det är det. Det är det. Kan du visa? Alltså, jag håller inne på det. En spik i väggen. Vad som kan vara bra, va? Det är där man ska koka soppa på. Ja, nej, det är så här att när du ska begrava mig, va? I kistan så ska du ha spik i kistan, säg. Ja. Det är en sån där som man ska spika fast den med. Nej, jag tror man kokar soppa på den. Jag tänkte, det var spiken, så koka soppa. Du kan hitta på många vitsar om sådana här grejer. Ja, det är härligt. Ja, det är från Göteborg alltså, men jag är dålig. Men det där, hade vi med det där? Och titta här, här är en lärobok till golf. Ja, men det var ju toppen. Va? Golf när den är så roligast. Ja, det ser ut som det låter. Kan du visa kameran då? Ja, det där, åh oh, vad fin, vilken fin bok. Vad har ni tappat här? Så fruktad var han. Ja, så står han till honom. Så grattis på 70-årsdagen Björn, står det. Och det var från Senior 1. Kungsholmen. Kungsholmen. Det måste vi spåra. Alltså det är skillnad på Senior 1 och Senior 1 Kungsholmen. Titta vad fint. Alltså det var ju fantastiskt bra. Alltså det var så här, så säger Billy så här. Det kan du bara gå upp och hämta på deras kansli. Har du vägarna förbi någon gång? Och så hände det liksom ingenting, va? Och så sa jag till Billy, hade du inte vägarna förbi det där kansliet? Nu förstår jag varför det tog så tid. Ja. Tack så mycket för det. Vi tackar för Senior 1 Kungsholmen. Ja. Det går på kontot där. För, alltså alla gamla tanter på Östermalm kommer bli skitglada nu när jag har fått den där. För nu kan jag hjälpa dem. Och här har vi sånghäften. Ja, det. Titta här, vet du, 70 år. Akta ner igen där. Järvsmå björnar vi. Och här är en lång jävla historia. Det är om björnen, hur en björn är, hur en björn ser ut, hur en björn äter och hur en björn mår. Och hur en björn beter sig. Ja, det får kort. Det får du läsa sen. Jag har på 1940-talet som nyhet Karolinska sjukhuset i Stockholm invigs då. Ja, men det var väl tur det, för där har jag faktiskt varit och blivit behandlad. Ja, visst. Och han är här och presentkort han här. Och så, det här då. Oj, jösses. Kjell & Company, en massa pengar och mera pengar. Får de inte lösa in i pengar? Det är, oj, vad fint.
Hur ska ni kunna redovisa det? Jag bestämmer inte vad jag ska prata. Är du kung här eller? Hjärtliga gratulationer och önskar vi hitta Arnold och Rolf. Vad trevligt. Du får inte prata för honom. Oj, oj, oj. Tack så mycket. Det är också från Stinion här i Kungsholm. Det är en pegg. Ja, har ni andra, kan ni gissa vad det är? Ni andra kanske vet vad det är. Nej. Ja, vet vad det är. Jag vet vad det är. Det är en pegg. Då kommer du jubla, hörra. Ja, du kommer inte rama in den. Kanske det, ja. Jag sparade som ett minne för barnbarn. Vad fan man kan ladda det också. Det är mer och mer skumt det här. Björn Eriksson, 70 år. Keramik, glas. Ja, det är keramik. Det är bästa kvalitet. Det är säkert en fullkartong. Nej, men man kan åka på det också. Kan du visa upp det för kameran? Jaha, jag har bjuden på kungens bröllop. Ja, precis! Inbjudningskort. Ja. En gång till, visa för kameran då. Ja, titta här, vad fint va? Ja. Ja. Är det sånt där SL-biljett? Nej, det är jo, det är accesskort. Du får åka på det på SL, ja, på den bröllopsdagen. Man kan ladda det. Jag får betala själv. Eller får ge till dig, vilket som. Det får, nej, men du kan ja, ladda det. Ja. När som helst. Jaha. Ja. Accesskort. 20 kronor kostar bara. Ja. Och ladda det här. Nej, köpa det. Nej, men det är väldigt kul för det, de kommer ju ta slut. Det var begränsad upplaga, ja, läste jag om. Att det såldes idag, vi öppnade dem klockan 10.00. Det var inne och köpte det idag. Ja, det var kul. Jag tycker det var kul. Ja, det var rolig grej. Han sov där inne i en sån säng. Det var jätteroligt alltså. Ja. Det hade inte gått. Det var inte fint. Ja, vad roligt. Tack så mycket. Det var väldigt fint. Jag kan inte åka bort.